Den här är det tredje exempel i boken. Figuren visar parabeln y är lika med 3 minus x upphöjt till 2, som ni ser här nu då. Pi är en punkt i första kvadranten. När pi varierar så varierar också arean av rektangel PQRS, vilket är det största värde som den area kan anta. Som vi säger att det här basen är x här och x där också, alltså längden. Så det måste vara basen är 2x. Och höjden är y. Det här är y. Som ni ser där. Men vår y är 3 minus x upphöjt till 2. Så om vi tittar på arean då. Area är lika med. Basen är 2x multiplicerat 3 subtraherat med x upphöjt till 2. Eller det blir 6x subtraherat med 2x upphöjt till 3. Så det är den tredje grad som jag har sagt innan. Andra grad och ibland tredje grads funktion handlar om area. Nu ska vi titta på största då. Så vi måste ha a prim är lika med 6 subtraherat med 6x upphöjt till 2. Så har vi 6 subtraherat med 6x upphöjt till 2 är lika med 0. Där har vi 6x upphöjt till 2. Då har vi 6 är lika med 6x upphöjt till 2. Dividerar med 6 så har vi x upphöjt till 2 är lika med 1. Då har vi x är lika med roten ur till båda. X skriver bara 1, därför vi behöver inte negativ. Så vår x är 1. Det vill säga, då har vi här nu då. I på den här. Ja, vi ska titta om det, om det är maximi eller minimi. Okay, då har vi positiv och negativ 1. Jo, det är positiv och negativ 1. Skriver vi där. Så har vi x där nu då. Och sen har vi a prim. Och sen har vi a. Vi testar ju. Det är inte den så. Det är inte area vi pratar om. Så har vi negativ 1. Har vi positiv 1. Så före den så kanske vi testar a prim av 2. Negativ 2. Så har vi. Här är a prim. Så har vi 6. Subtraherar med 24. Det är mindre än 0. Om vi har a prim av 0. Då har vi positiv. Därför det här blir 0. Så har vi positiv. Här är 0, där är 0. Så a prim av 2. Ah, förlåt. Det måste vara 6x. Det är negativ. Negativ, negativ. Ja, precis. Och det här är mindre än 0 igen då. Därför att vi har negativ. 6 minus negativ 24 blir det. Så negativ. Så ser det så här. Så. Så här är vår max. Så blir det A då. När det, så vad blir det A när det är. Skriva. När det är 1. Så har vi 2, multiplicerar med 1, multiplicerar med 3, subtraherar med 1. Vad blir det? Det är 4. Kvadrat, vad blir det? Areaenheter, skriver vi. Areaenheter. 2 gånger 2 är 4. Areaenheter. Och det, det största blir det 4. Så jag kommer att göra alla uppgifterna i boken från 3221 då. Och hoppas att ni hänger med också. Ha det bra!